Hej och välkomna till föreläsningen med det konstiga namnet. Det är ju rätt skönt ibland när man faktiskt får föreläsa om något man tycker är lite kul snarare än att föreläsa om något man måste föreläsa om. Och det är lite tanken med den här föreläsningen att det var John som sa att jag skulle hålla en föreläsning och då tänkte jag, ja, men då gör jag, pratar jag bara om sånt jag vill prata om. Så får vi se vad det blir av det. Om det passar in i kursen eller inte, det får ni utvärdera på kursutvärderingen sen. Men lite skoj tror jag att det blir i alla fall. Och jag ska komma till varför det heter The Rabbit Hole här. Men jag tänkte bara som vanligt nu när vi kör på YouTube och jag inte vet, har koll på grejerna. Kan ni bara... ni kan ta det för vana att när vi kör igång föreläsningar bara skriv om vi hörs eller inte så vet vi om det. Men jag tror att det hörs. Jag vill bara på den här, jag har massa bilder så då tänkte jag att jag bara ger lite cred till dem som har fotograferat det här så slipper jag göra det där bilderna är sedan så har jag visat det. Tack för det, Beppe och Thomas. Going down the rabbit hole är lite vad vi ska ta oss an den här eftermiddagen. Och, det här är ju en referens till Alice i Underlandet och där hon dyker ner i underjorden. Och när man väl går ner där i de här kaninhålen och gångarna så börjar man inse att shit vad mycket det finns här. Man upptäcker gångar åt alla möjliga håll. Man börjar följa de här gångarna och helt plötsligt ser man på ett ställe där man inte alls började och undrar hur man hamnade här. Och lite så är det nog med ämnena i dagens föreläsning. För jag tänker mig att vi ska... Alltså kursen heter ju webben som applikationsplattform. Och hittills så har ni ju kanske jobbat ganska traditionellt med webbapplikationer. Även om vi har försökt att vara lite så här edgy och jobba med Node och lite realtid och sådär. Men vi har ju fortfarande ganska mycket pratat om så här klassiska webbapplikationer som driftas på en server och vi har klienten och dittan och rattan. Och det där är ju liksom på något sätt tekniker som har förfinats över åren men ändå har funnits liksom med oss de senaste 20 åren. Och nu ska vi dyka ner i det här hålet och titta lite på vad är det som kommer framöver, vad kan tänkas hända, vilket liksom teknikskiften är på gång. Hur kan det påverka er som webbutvecklare? Och jag och John vill väl lite börja få upp nyfikenheten för er nu att ni börjar kanske nu inse att okej, de här teknikerna jag kan, de här koncepten jag har, betyder att jag helt plötsligt kan vara med och förändra och bygga applikationer på ställen som jag kanske inte ens hade en aning om var möjligt. För återigen, dyker vi tillbaka 20 år i tiden och tittar så var ju webben jäkligt isolerat. Och det var kanske inte så att man knappt kallade sig webbutvecklare utan man var systemutvecklare och så var webben någonting man kanske kunde jobba lite med vid sidan. Men tittar vi idag på webben, och när jag säger webben och webben som applikationsplattform så kanske vi i vissa fall borde bredda det till internet som applikationsplattform. För som vi har sagt tidigare i kurser, webbens gränser kanske suddas ut mer och mer. Alltså, vad definierar egentligen webb? Och vad definierar internet och vad går skillnaderna? Så, men jag kommer väl konsekvent att prata om webben och webbapplikationer och den typen. Men vi ska se hur det kommer liksom att kombineras ihop med det ni kan sen tidigare. Jag tänkte som så här, vad ska jag börja i det här? Och nysta i det här, vad ska vi titta på? Det finns hur mycket som helst att prata om. Men jag satt, det var väl förra veckan när ni hade handledningar, så satt jag och läste massa sådana här trending topics-artiklar. Vad är det som är liksom, vad ser de här analysföretagen som investerar pengar och dittan och dattan, vad ser de är de starka trenderna inför 2017? Det kommer ju passande nog ganska många sådana rapporter precis i slutet av 2016, början av 2017 för ja, nyåret, ni vet, man vill titta framåt. Så jag har försökt att bläddra igenom sådana här. Nu inser jag att jag måste ha mina anteckningar upp och det har jag glömt. Kommer du ihåg vilken teckenkombination det är i Reveal för att öppna anteckningar? Kan du googla det annars lite snabbt? Så skulle jag kunna tala om vad jag har fått de här artiklarna ifrån också.
Jag har inte tagit en sån här trendingartikel. Jag har försökt sammanställa och se liksom vilka, vad pratar alla om så här, vad är stort. Och det här är väl några punkter som jag har skrivit ner. De första, vad blir det, fyra här. Finance Disrupted, Chatbots as UI, AR, VR, Internet of Things. De kommer jag att djupdyka lite kring idag. Vi kommer också bredda detta lite mer kanske till webbapplikationer. För tänk på, alltså de här artiklarna jag läst, det är så här technology trends. Gick vi tillbaka 20 år i tiden och de här listorna så var det nog mycket så här liksom kanske robotar, industrirobotar och dittan och dattan. Det här är alltså teknologi, det är inte bara webbutveckling. Men det är ganska fascinerande om vi börjar titta och djupdyka på de här punkterna så kan man se att ni som webbprogrammerare, ni har i princip en roll i varje av de här punkterna även om man inte tror det. När man börjar titta under ytan så inser man att shit, det här tangerar vårt område, det här tangerar vårt område. Vi kan ju säga space exploration. Jag tog bort den först, men sen tänkte jag att jag lägger in den för att det har börjat talas ganska mycket faktiskt om så här interstellar networks och grejer. Eller i alla fall att vi snart kommer att börja, alltså trenden här, trendspaningen som de har är att, att SpaceX och så vidare. S, det var så enkelt. Kolla. Får jag mina anteckningar här så kan jag se dem också. Rymdutforskning, det här med SpaceX och så vidare, att vi börjar skicka upp, det börjar talas om att vi ska besöka Mars igen och hela det här. Det är ju ändå, vad är det, 47 år sedan eller någonting vi var på månen eller något sånt där. Eller inte riktigt, men första gången på månen. Det var ganska länge sedan i alla fall, det har inte hänt så mycket på den fronten. Men nu tror man att det där tar fart med privata initiativ. Och då har ju diskussionerna också börjat framkomma. Liksom, ja, men om vi börjar liksom utforska rymden, då måste vi ha ett nätverk. Vi måste bygga, liksom, vi måste kunna kommunicera. Hur ska det göras, tittarna och datan? Och då börjar man ställa sig inför intressanta problem kring, liksom, okej, okay, vi är vana vid en latency på några millisekunder och vi ska hantera det. Men vad händer när vi har 10 minuters fördröjningar och längre? Och då får man börja fundera på sånt också. Och det kan bli intressant för er också. Vi kan nog ta den med en nypa salt just nu. Det är kanske inte som så att de flesta av er kommer gå ut och börja jobba med de bitarna. Men det kan vara bra att ha i alla fall i bagaget och veta om. Security och privacy, det är ju sådana här saker som vi har pratat om i många kurser hittills. Med att använda HTTPS, dittan, datan och så vidare. Privacy är ju jättehett. Har varit hett sedan Snowden och även tidigare. Och fortsätter nog vara det i klimatet med allt som händer i USA och sådär. Kan man tänka sig. Vi hade väl det som en av punkterna också i att diskutera till den här scen som ni skriver. Jag kommer inte att prata vidare om de bitarna idag direkt. AI, maskininlärning, djupinlärning. Sen 2012 när man egentligen knäckte koden på riktigt för självlärande system och djupinlärning och lyckades få de här systemen att bli effektiva till en rimlig kostnad äntligen och kunna få ner hårdvaran kring de här systemen så har ju hela liksom AI-marknaden exploderat. Det är ju därför vi ser att självkörande bilar börjar bli hett nu och inte för 10 år sedan. För 10 år sedan så krävde man liksom stora serverhallar för att göra den typen av beräkningar i realtid. Efter 2012 knäckte man koden och nu kan ni beställa från Nvidia kan ni beställa en liten box som är stor som en matlåda. Som gör den typen av beräkningar med, alltså det är fruktansvärt mycket beräkningar som görs på lasrar och kameror och allting ska göras i realtid och det ska vara felsäkert och så vidare. Och det är först nu vi har tekniken och det är därför vi ser att liksom den marknaden exploderar. Sen råkar det hänga ihop ganska väl med batterirevolutionen så där med elbilar och sådär, men egentligen är det två olika tekniklinjer som bara råkar sammanfalla just nu så att det naturligt blir så att AI och eldrift kommer samtidigt. AI är alltså hela den här biten är jättestort på nätet också. Det börjar verkligen bli det nu med alla typer av ansiktsigenkänningar, analyser av olika slag, rekommendationssajter, att ni går in och får saker baserade på ert liksom, liv i princip. Va? Ni vet när ni spåras och så vidare med cookies och vad ni gör och sen så försöker man lista ut så väl som möjligt vad ni vill ha för produkt innan att ni själv vill vet att ni vill ha den. Det är också trender som är jättestarka. Jag kommer inte att prata om det idag. Vi kommer inte att prata om den biten speciellt mycket i den här kursen. Och anledningen är att vi har en ny kurs
annonsera där, och det är en kurs som heter Web Intelligence som tar upp i princip allt det här. Och det är fortsättningskursen på den här kursen. För er som väljer att läsa tredje året kommer att läsa den till hösten. Och det är Johan Hagelbäck som har den, som har... Vad gjorde han sin avhandling i? Jag tror han gjorde det i Starcraft-bottar, va? Och AI kring spelutveckling och sådär. Så han har jobbat en hel del med det där. Och nu fick han helt fria händer att ta fram en kurs så som han ville för er då. Så att jag tror att den kommer att bli grymt spännande, och känslan är att den ligger jäkligt väl i tiden också. Och det är någonting som kommer att bli riktigt stor efterfrågan kring. Och den här biten, AI, maskininlärning, hänger ganska väl ihop med den nästa punkt som är big data. Alltså det här att ur stora informationsmängder kunna dra analyser, dra slutsatser, dra lärdomar. Det kräver ju på något sätt, det är svårt att sitta och manuellt analysera den mängden data, vi måste ju givetvis automatisera det, och vara inte bättre än en AI som kan lära sig det här stora materialet själv och själv dra slutsatser och föreslå förändringar och saker. Där är det också lite intressant, jag vet inte om ni känner till det, men vi har ju fått något som heter Linnaeus University Center, det här borde jag kollat upp innan, va? Ja, jag tror det heter Linnaeus University Center. Alltså vi har fått ett forskningsområde, eller blivit ett forskningscenter för big data inom datavetenskap. Och det är främst i Växjö vi har kanske då kompetensen inom just big data. Vi har väl ventilerat tanken lite att det vore bra att få till någon form av, skulle passa i den här kursen, någon som kan berätta på något ett eller annat sätt lite kring big data och vad det här forskningscentret innebär och vad man jobbar med där. Speciellt intressant är det ju om vi har någon som är sugen på att efter, vi har tredje år först, men sen efter tredje år kan man ju faktiskt fortsätta att läsa en magisterutbildning eller en masterutbildning i programvaruteknik. Och efter den så kan man ju faktiskt fortsätta med att göra det Daniel och Tobbe gör nu, att doktorera. Och vill man doktorera på Linnéuniversitetet så är nog det här ett område där det kommer att finnas bra möjligheter framöver. Men jag kommer inte att prata speciellt mycket om big data idag heller, utan vi lämnar det lite. Så hela AI, big data, alltså även big data-bitarna kommer ni nog få känna på till viss del i den här Web Intelligence-kursen då nästa år. Så att vi släpper det lite. Det finns en punkt till som faktiskt togs med i alla artiklar. Jag valde att skriva upp den. Ni kommer aldrig kunna gissa vad det är. Top technology trends. Marijuanaodlingar är tydligen jättehett. Av den enkla anledningen att det har legaliserats då till viss del om medicinskt i USA. Och den typen av odlingar är extremt teknikdrivna med robotar, automatisering, belysning, allting som liksom hör till. Det kanske inte på något sätt påverkar er som webbutvecklare i första skedet, men det kan ju vara intressant att känna till i alla fall. Så, jag tänkte vi ska fokusera på de här första fyra då, och se vad vi kan säga om dem. De här bitarna, VR och AR, virtual reality och augmented reality, det är väl ingen som har missat att VR blev årets julklapp 2016. Kanske lite tidigt, jag var lite förvånad. Jag trodde det kanske skulle dröja något år till. Men ni har ju alla sett och har alla testat. Ja, lite. Nästan alla. VR-biten verkar ju främst just nu i alla fall vara någon, alltså, röra sig kring nöjesindustri och sådär. Men om vi tittar på AR-sidan, augmented reality, så är det någonting som har ganska många former. Vi har ju, i det här fallet vi ser här, så är det ju Microsofts HoloLens-teknik. Så kanske vi fick det test, var det vissa som fick testa det på hack? Sådär. Ja. Var det schysst? Lite dålig upplösning, eller? Lite litet. Ja. Det blir inte riktigt så här som man ser det här med den field of view. Så. Nej. Men där ser man ju kanske mer kommersiell användning just kring AR, och det är ju också någonting som inte behöver sitta på näsan heller, utan det kan komma i eller finns ju redan och har funnits ganska länge i mobilerna med olika
liksom allt ifrån spel till olika liksom projekt där man kan gå ut och titta på konstverk och så tar man upp telefonen och så får man liksom information i realtid på skärmen och sådär. Pokémon Go är ju egentligen, även om jag inte skulle kalla det riktigt AR så, men till viss del så finns det väl de elementen i det i alla fall. Men det här är ju en bransch i alla fall som man spår kommer att ta fart. Och jag tror just om 2016 var VR så kommer troligtvis 2017 att vara AR-året. Jag tror det är 2017 som gemene man kommer på något sätt att förstå skillnaden mellan AR och VR. Det tror jag det är ganska få som känner till de här begreppen idag om man skulle gå ut på stan och fråga folk. Men förmodligen så tror jag att det kommer att ändras lite där. Och för er som webbutvecklare, om man tittar på vad man skriver de här applikationerna i idag så är det ju väldigt, väldigt mycket native code av olika slag. Unity tror jag dominerar ganska så väl. Speciellt kan jag tänka mig i samband med HoloLens och sådär. Men det finns ju initiativ på den här sidan. Mina anteckningar funkar inte, men jag förklarar dem ändå. Det finns ju alternativ här för webbutvecklare också med API:er och standarder som är på gång. Det finns en WebVR-standard som, jag tror inte den är tagen, men den är väldigt väl utvecklad och ganska stabil. Så att vill man börja liksom utveckla VR-prylar för telefonen så kan man göra det idag direkt med JavaScript. Givetvis så är de standarderna kopplade till många andra standarder, för det hänger ihop standarder som rör hur liksom axlar och så vidare i mobiltelefonen, hur den kan röra sig, var den befinner sig i rummet, gamepads och den typen av liksom, kringutrustning också som man kan koppla till. Det finns ett gamepad API och har funnits ganska länge och det kan man också nyttja om man jobbar med VR. Det här är väl inget vi kommer direkt att utforska vidare i kursen, utan det här hänger väl mer på liksom, i så fall ert eget intresse om ni... Det här är ju en liten öppen marknad just nu. Det är väldigt många som försöker hitta liksom vad blir nästa grej här inom detta då. Nästa grej är troligtvis inte hittad ännu, så det finns säkert ganska stora möjligheter här. Men här har vi inte speciellt mycket på institutionen, va, John? Jag vet inte hur de har det i medieteknik eventuellt, att det kanske finns, men alltså, om jag skulle få önska någonting av er så är det att ni skulle kunna komma på något bra användningsområde för en HoloLens så att vi kan köpa in en sån. Jag har inte riktigt kommit på vad vi ska ha den till, men det hade varit ganska häftigt att ha en i alla fall. Peter Adel som håller på med 3D, jag känner till Peter, han håller på mycket med 3D-grafik. Han sitter ju nu och håller på väldigt mycket med nybygget i hamnen och ritar upp det i 3D och genererar för att kunna testa det och gå runt i VR och se hur det ser ut och sådär. Och det blir ju rätt schysst. När man börjar se ytorna, hur de ser ut på riktigt, det gör ganska stor skillnad. Men det är om VR och AR, som sagt, ett teknikområde. Chatterson Interface är nästa som är identifierat. Har ni sett den? Nej, jag ska inte spela upp den. Den är inte helt safe for work, så ni får söka upp den. Om ni söker på Alexa och Kid på YouTube så kommer ni hitta den. Jag återkommer till den alldeles strax. Men Chatterson Interface är ett begrepp som jag tror att det var Microsoft som myntade det för ett knappt år sedan. Någonting. Och det här bygger ganska mycket på att om man tittar på hur folk gillar att kommunicera, eller rättare sagt kommunicera med enheter. Så det som har dominerat hittills har i princip varit appar nu de senaste åren. Att okej, jag behöver göra någonting med någonting. Kolla tidtabellen på bussen. Ja, men då måste jag ladda ner en app för det. Och så får man gå in i den appen och lära sig hur den fungerar. För den funkar inte på samma sätt i Kalmar som den funkar i Växjö. Och allting är olika och sådär. Och på något sätt alla bygger sina egna appar för allting. Chatterson Interface, där har man i princip att identifiera om man tittar på hur kidsen jobbar. Nu vet jag inte om det. Ni får säga om ni identifierar som kids eller inte. Men... så handlar det om, jag gör det inte och John gör det inte heller, tror jag. Mina barn gör det, så kan jag säga. Så handlar det om att man kanske mer och mer kommunicerar i text. Alltså det är inte så jäkla vanligt kanske att ni ringer varandra, utan det är snarare att man använder WhatsApp eller Snapchat eller Facebook Messenger eller Google Hangout eller vad som helst som är ett vanligt klassiskt chattinterface. Egentligen ointressant vilket, men att man använder de typen av interface. Slack är ju ett annat exempel, eller Discord eller whatever. Och den stora grejen förra året var ju att
appar började hitta in i chattarna. Facebook körde ganska hårt på det. Allt ifrån så här fotbollsspel till alla möjliga grejer. Men den stora grejen här nu verkar ju just vara att man skriver bottar. Små bottar som man injicerar eller installerar i chattklienten. Och sen ligger den och lyssnar efter vissa liksom, specifika saker. Så att skriver man bara, åh, jag behöver åka hem. Så kommer Uber-botten liksom att bara, jaha, vill du åka hem nu eller vill du vänta 10 minuter? Så kan man, 10 minuter. Okej, vart vill du åka? Och så kan man liksom föra en konversation med botten via den här, precis som om man chattar med någon annan, vilken person som helst. Och så beställer man en bil den vägen istället för att behöva öppna en app och liksom knappa in och dittan och datan. Och tanken kring det här också är ju att en Facebook-bot, till exempel Facebook Messenger, Facebook vet ganska mycket om er. Om ni säger att ni vill åka hem så ska inte botten behöva fråga, liksom, aha, men var är hem? Utan Facebook har möjligheten att kommunicera det till botten och så vidare då och säga att okej, hem är den här adressen. Så att, för över pengar, vad som helst, liksom, tänker man sig då kan gå över chattinterfacet istället för de grafiska interfacen. Sen ska man inte låsa sig vid att det här är ett textinterface heller på något sätt. Alltså att den typen av chatt. Det som den här videon visade ju, Alexa har ju blivit väldigt, väldigt populärt i USA. Alexa är ju kopplat till Amazon. Och det är egentligen Alexa är ju, ja, för Apples sida så är det Siri som är motsvarigheten och på Android så är det väl Google Now. Alltså en bot som förstår talat språk. Hur förstår den talat språk? Jo, genom maskininlärning och djupinlärning. Va? Det är återigen de bitarna som gör att de här kan börja förstås. Och då kan vi prata med Amazon, beställa prylar på Amazon. Ni har kanske hört om den här. Vad var det, ett barn som lekte med? Det är inte barnet på bilden som har skrivit brevet. Det var ett barn som lekte med Alexa, va? I USA. Tryckte på knappen och berättade för Alexa hur mycket hon ville ha ett dockhus. Varpå Alexa beställde ett dockhus från Amazon. Och eftersom så här one-click, de har ofta det kopplat till Amazon one-click, så att man behöver liksom inte bekräfta utan man bara beställer genom att tala om vad man beställer. Så kom det ett dockhus hem. Det roliga, det slutade inte där utan sen blev det ett stort nyhetsinslag av det här. Där de i nyhetsinslaget berättade vad de hade sagt för att det här skulle trigga. Var på alla som lyssnade på det här, deras Alexa-enheter som hade det här, började beställa dockhus från det här företaget. Så att ja, det kan gå illa. Om ni tittar på den här Alexa Kid så kan man väl säga att Alexa tolkar väl inte riktigt det här på rätt sätt. Första kommentaren på YouTube är väl Daddy should erase his browser history. Så får ni själv dra era slutsatser vad som händer. Ja. Chattas en interface. Det är ganska lätt att skriva bottar för de här olika. Det börjar bli ganska standardiserat om man tittar på hur Microsoft gör det här. Hur Google gör det här. Hur Skype gör det här. Hur Facebook gör det här. Alla de här aktörerna har ganska väl dokumenterat nu hur man skriver bottar till systemen. Ni kan ju till exempel, tror jag, skriva bottar till Slack. Det är hyfsat enkelt att göra. John har skrivit, du har lite så här goa bottar till oss som vi använder där i. Ja. Vilket är, alltså, istället för att vi ska gå in på en webbsida för att söka upp era resultat och sådär, så har John skrivit ett litet snyggt skript som vi bara skriver ett användarnamn så får vi upp massa information så här, som vi behöver reda på. Jäkligt enkelt. Man sitter liksom med händerna på tangentbordet ändå, varför inte liksom nyttja det där? Skriva bottar kommer nog vara någonting ni kommer att göra. Det är ganska, jag kan uppleva, nu får ni se om ni håller med, det är inte säkert ni gör det. Jag gillar inte gränssnitt för att jag är för jävla dålig på gränssnitt. Jag är dålig på att designa gränssnitt, sätta knappen på rätt ställe, få den tillräckligt stor, få liksom, plus att man måste brottas med CSS i all oändlighet också, vilket inte är kanske favoritsysselsättningen varje dag. Det som är schysst med chattelsen interface är att för det första har man ett väldigt minimalt gränssnitt. Man får liksom, okej, man skickar meddelanden till den. Det är i princip notifieringar och chattmeddelanden. Det är det man har att jobba med. Och sen så resten är bara att bolla data fram och tillbaka och göra det roliga. Koppla ihop allting så att det fungerar.
Så har ni inte skrivit och börjat skriva borta och sådär, så kan det vara ett bra tillfälle. Kanske inte i denna kursen, jag vet inte om vi har någon sån uppgift. Men... Nej, precis, inte att skriva bort. Jag vet inte, man får inte riktigt in det i dem. Men om ni har ju, många av er har ju en parallell kurs. Man kan ju fundera på hur den uppgiften är designad, om man vill. Därmed inte sagt att man behöver göra det. Men det finns öppningar, så kan man säga. En sak som kanske inte stod med på den här tekniklistan, men som jag ändå vill belysa för att... Ja, det är väldigt specifikt för kanske webbutveckling då, men jag tror att det är viktigt för er, för det är en sån här grej som har pratats om på konferenser ungefär hela hösten här. Och ni kan säkert boka hela kalendern för att åka på konferenser under året som kommer att prata om det här Progressive Web Applications eller Progressive Web Apps. Jag vågar inte svara på när den här termen först användes, men känslan är att det är Google som ligger bakom begreppet, och det är också de som på något sätt har, söker ni på Progressive Web App så kommer ni att få upp dokumentation och så vidare utifrån Google där de definierar det här. Man kan säga att, som jag sa tidigare, appar har ju på något sätt dominerat och dominerar kanske idag i telefonerna. Webbappar som vi pratar om mycket i är ju trevliga, tycker jag. Men problemet finns ju att för att de ska användas på en större skala så behöver man ofta paketera dem på något sätt och publicera dem via en App Store eller via Google Play eller på annat sätt. Det är svårt att få användare att använda webbappar annars om man inte liksom erbjuder den här möjligheten. Vad Progressive Web Apps är ett sätt att möta appar egentligen. Där vi har native-apparna på ena sidan. Och sen har vi webbapparna på andra, och det här är ett sätt för webbappar att närma sig native-appar. Och då har man från Googles sida tittat på vad är problemet med webbappar idag. Ja, för det första så är de inte pålitliga, speciellt inte om vi har dåliga uppkopplingar. Om användaren går offline, online, går man offline så får man den här dinosaur. Jag visste inte att de kallade den det, men det var lite kul. Ni vet, i Chrome så får man upp den, va? Det är ingen trevlig användarupplevelse. Jag menar, det är inte så att om ni öppnar en app i er telefon och ni är offline så bara får ni en dinosaurie i ansiktet, utan troligtvis så kommer den att hantera det här även offline på ett bra sätt, för att applikationer har ju traditionen av att vara offline default och kunna koppla upp sig vid möjlighet. Medan webbappar alltid har varit tvärtom. Vi har default är att vi är online och sen får vi göra något hack för att få dem offline. Så där är ett problem med pålitligheten. Man kan också uppleva webbappar ibland som ganska långsamma. Att speciellt kanske om man använder sig av lite äldre tekniker, att man gör sidomladdningar och så vidare, eller använder någon form av polling-tekniker. Använder man sockets och sådär, så vet ni, då kan man börja spida upp det här lite och få dem att kännas rappare. Men det är ofta som så ändå att liksom man laddar, startar appen, bilder tar lite tid att ladda, det går lite segt, det är mycket JavaScript som ska laddas i början och sådär, så blir det segt. Det är någonting man vill fokusera på, och man vill också att man engagerar användaren på samma sätt som man kan göra med native-appar. Bland annat så tar man upp saker som notifieringar. Jag menar, öppnar ni, har ni en app installerad på telefonen för att hantera meddelanden, så räknar ni med att ni kan ställa in att få notifieringar när de skickat meddelandet till er. På en webbapplikation så behöver ni ha applikationen igång för att få de här notiserna oftast. Så det är också någonting man vill på något sätt möta med Progressive Web App. Så att man har i princip satt upp det här manifestet att för att en applikation ska kalla sig Progressive så bör man uppfylla de här punkterna. Liksom. Man är väldigt noga från Googles sida att man inte publicerar skräp. Liksom, att man inte publicerar dåliga Progressive Apps. För jag tror man är rätt rädd att hela uttrycket ska bli förknippat med någon liksom soppa som inte fungerar. Som sagt, initiativet kommer från Google. Jag återkommer till Apple-sidan av det hela. För att vi får ju ändå vara lite realistiska idag. Och är vi realistiska så är det ju två plattformar som dominerar. Det är Android-plattformen och det är iOS-plattformen. Och där ni kommer att skriva, majoriteten av er som kommer att skapa
applikationer framöver mot slutanvändare kommer troligtvis att göra det på någon av de enheterna som det ser ut idag, eller en annan mobil enhet. Jag tror det är ganska få av er som kanske slutar och landar i att man sitter och skriver desktop-applikationer. Det blir nog snarare undantaget i vissa use cases där man vill ha det, utan man fokus verkar ju hur man använder och vrider på det går mot mobile. Hur ska vi uppnå det här då? Hur ska vi få våra sidor att inte gå ner? Hur ska vi få dem att vara snabba? Och hur ska vi få dem att kunna skicka pushnotiser och så vidare? Det här är en teknik som vissa av er testade förra året, va? Är det någon som har ett förslag vad som kan hjälpa till här? Yes, service workers. Hand upp, hur många testade att skriva service workers här förra året? Ja, för mig det var typ i den kursen 022 var det två stycken eller något sånt där, men det var ingen av er som nej. Ja, det var en sån hemsk upplevelse så de slutade som gjorde det. För det var det lite förra året var det. Alltså det var så nytt förra året så att det var riktigt svårt att komma förbi. I år hade vi fler som testade på, säkert 5-6 stycken kanske. Som fick det att funka också, även om det var lite brottningsmatch i vissa led, men de fick det att funka ganska bra. Service workers pratar vi om, va? Det här är ju en V3C-standard och den finns i en draft, ni hittar den där. V3C är ju så goa nu att de är på GitHub. Google har bra stöd, Firefox har bra stöd för den här idag. Bilden som är i bakgrunden, jag gillar det uttrycket. Nu kommer jag inte ihåg vad han killen där nere heter, men han, för mig verkar han vara en av de här som har jobbat med det här främst på Google. Och han har även en kurs som jag kan rekommendera. Om ni söker på Udacity och Service Worker så finns det en jättebra hittills. Jag fastnade i den igår. Jag sa det till honom. Jag skulle sitta och förbereda den här föreläsningen. Sen kom jag in på den kursen och tyckte den var så jäkla kul. Så jag satt och gjorde den halva natten istället för att förbereda vad jag skulle ha gjort. Och det är det här jag menar med rabbit hole också, att när man väl börjar liksom så bara kan man sugas in. Men, jag har tappat namnet på honom, men han tror jag myntat det här uttrycket Li-Fi. Och det är ett jäkligt bra uttryck, för det är det här som är det absolut största problemet inom webbutveckling idag. Om man är offline så är det lätt, är man offline, inga signaler går fram, okej, då kan vi hantera det. Är man online, signalerna går fram, vi får svar hela tiden. Men Li-Fi är det här läget som ni känner igen, som är mitt emellan. När man liksom, man har lite nät fast inte tillräckligt mycket för att det ska hända någonting. Om man sitter där och så bara, ja men, 5 sekunder till. Vi kommer att komma igång. Så. 1, 2, 3, så börjar man dra ut på det för man vet att det kommer snart dra så. Till sist får man upp den i saugen. Eller så kommer den lite halva sidan eller någonting. Det är Li-Fi. Och det är den svåra biten att hantera. Och enda egentligen sättet att angripa det här. Det är ju att börja tänka det här offline first. Som vi pratade om i ettan också. Alltså att man istället för att förutsätta att vi har nät. Så skriver vi applikationer på ett sådant sätt att vi inte har nät. De är offline. Egentligen på samma sätt som man alltid har gjort med appar. Att liksom appen är offline. Men sen så kan den hämta data över nätet när den behöver det. Man har samma approach när det kommer till att skriva appar för mobil för att få dem att hantera det här. Och då är det service worken är ju det centrala i det här. Vad var service worken då? Jo, det var ju den här lilla proxyn kan vi kalla det, va? Som sitter mellan JavaScript och nätverket i browsern och lyssnar. Så ni kan säga att okej, så fort det kommer en signal eller kommer en anslutning eller någonting ut, om det så är en socket eller det är ett vanligt anrop för att läsa en bild, whatever. Fånga det här och bestäm vad vi ska göra med det. Ska jag hämta någonting från cachen och ge till användaren? Och sen under tiden se till att hämta den här bilden som användaren efterfrågade. Och vid ett senare tillfälle skicka upp bilden när den väl har kommit. Så att användaren i alla fall får någonting att titta på under tiden. Eller hur ska jag göra? Där har ni fulla friheter att hantera liksom nätverkstrafiken som ni vill. På samma sätt på andra hållet. När det kommer saker från servern kan ni välja att bara, okej, det här är inte intressant för användarna just nu. Vi cachar ner det och så visar det lite vid ett senare tillfälle. Vad jag kanske inte, eller vad jag var dålig på att nämna förra året. För att jag hade inte riktigt koll på det.
Ja, det kommer länkarna här, frågar Beppe om. Jag ska se till att slänga upp till den här föreläsningen så kommer det upp länkar till kursen och det här. Det är det jag har i mina anteckningar, men jag ser inte mina anteckningar. Jo, vad jag var dålig på att nämna förra året, det är att den här service worken, vad som händer i praktiken, det är att den installeras. Ni kan nästan se det som ett litet plugin, ett JavaScript-plugin som installeras i webbläsaren. Så vad ni gör i praktiken i era JavaScript i klientkoden, det är att säga okej, installera den här service worken. Ni vet att det är en separat JavaScript-fil. Och det är för att den lever sitt egna lilla liv. Då installeras den i webbläsaren. Och den ligger kvar även när användaren lämnar webbsidan eller stänger ner fliken eller någonting. Så om ni skulle öppna er webbläsare idag och så skulle ni kika. Kan se. Nu vet ju jag faktiskt inte om jag har något installerat här, men det märker vi. Så går ni till application. Här har ni service workers. Och då kan vi se här. Nu använder jag, det är så här. På den här sidan så har jag länkat in, det var den här lilla killen va, som pratar med Alexa. Jag har länkat in YouTube, antagligen därför jag ser service worken för YouTube här just nu. Och då kan vi se att här finns alltså en service worker. YouTube har vid något tillfälle installerat en service worker här. Jag besöker inte service worker eller YouTube just nu, men service worken finns det. Det var ju korkat. Men ni ska också kunna klicka i här alla. Ja, det var inte så många fler. Det var bara den service worker. Om ni kollar på er dator nu, även om ni inte har några flikar upp eller någonting och ni klickar i show all så kommer ni säkert få upp här att Facebook har installerat och andra sajter har installerat service workers i bakgrunden. Det här är lite lurigt va? Ni vet hur mycket gnäll och hur mycket liksom lagproblem och vidare det är kring något som heter cookies, eller hur? Vad är en cookie? Ja, det är 1400 tecken textsträng som lagras på användarnas dator. Vad är det här? Ja, det är JavaScript som har lagrats på användarens dator bara för att ni har besökt en viss sida. Det är inte som så att man behöver godkänna service worken heller, va? Utan det räcker att ni går in på sidan så installeras den i bakgrunden. Och sen ligger den. Och det är ju givetvis som så att den lyssnar. Den kan ju inte lyssna på all nätverkstrafik. Det vore ju livsfarligt. Men den kan ju lyssna på all nätverkstrafik som går till och från webbläsaren och till och från den sajten som installerade service worken. Så att Facebook kan ligga och lyssna på all trafik som går från webbläsaren till Facebook. Även om man inte är inne på facebook.com utan man av någon anledning, ja i och för sig man måste ha ett skript som körs från Facebook ändå. Man kör OAuth-inloggning eller vad det må än vara. Så det finns ju vissa så här privacy issues som jag inte riktigt vet. Det blir spännande att se vad som händer här. Kring det här. Men oavsett, den där är installerad och det är det som är att om ni stänger ner allting, så länge webbläsaren är igång så ligger de här service workerna antingen aktiva eller ligger och sover. Ni ser att den här nu, den är aktiverad en gång men den är stoppad just nu. Så den är inte igång den här service workern. Det krävs att den här väcks på något sätt för att dess kod ska köra. Så den skulle kunna väckas till exempel av att servern YouTube skickar ett anrop till den här service workern och väcker den. Och det är det här som egentligen är push-notifieringar då, att servern kan väcka klienten. Även om klienten inte är inne på sidan så kan den väcka klientens service worker. Och service workern kan sedan visa notifiering i webbläsarfönstret om man vill. Så service workers är väldigt nytt. Jag tror att det kommer att bli, om det fastnar, så kommer det att bli en jättegrej. Alltså, det gör helt plötsligt att våra webbapplikationer kan upplevas mycket mer native. With great powers comes great responsibilities på något sätt, va? För jag vet att Google är ganska tydliga med att man måste vara väldigt försiktig när man använder de här så att man inte spammar användaren och så här med massa notiser. Det kommer ju bara sluta med att användaren stänger av pushnotiserna från den sajten såklart och ni får inte ut någonting. Men eftersom användaren måste godkänna det här. Men man behöver inte godkänna service worker, men man måste godkänna notiserna. Men risken är att det skadar anseendet för service workers då. Att det är bara den där spamgrejen som man bara stänger av den. Lite som JavaScript var så här 2003-ish när alla rekommenderade att stänga av JavaScript. Idag funkar det ju inte i praktiken att göra det.
Kör ni den här? Jag ska visa. Det finns ett jättebra, en jättebra, den här sidan, det är Mozilla som ligger bakom den, serviceworker.rs. Jag kommer inte att stå och visa massa kod idag, men däremot så kan jag visa var ni kan hitta kod. Serviceworker.rs, här finns det en cookbook för service workers. Med massa recept som, ja men så här gör man den här typen av grej. Vill ni ha en pushnotis, ja men då gör man på det här sättet. Och så finns det olika nivåer av det här då. B är beginner, I intermediate och A är advanced. Vi kan titta på en advanced sån här, bara för att se att det kan gå lite fel om man inte är försiktig. Det här är någon form av subscriber-modell, att jag väljer att prenumerera på event som skickas från den här sajten. Då kan man gå in på demot här uppe. Då ska vi se här, det blir spännande för nu har jag kört på den här datorn. Så klickar jag på subscribe. Då ser ni vad som händer, va? Jag får upp ett meddelande i webbläsaren som säger okej, vill du visa notifikationer? Yes, det vill vi göra. Då ändrar den här till unsubscribed och så kommer ni att se, just det, kommer ni att se det nu? Det blir spännande. Nej, det gör ni inte. Jäkla skit, det tänkte jag inte på. De kommer på huvudskärmen. Alla notiserna. Kan jag göra så här? Den advanced extend duplicate apply. Revert. Ja, det ska bli bra. Jag kan inte, jo. Windows. Härligt. Nu kommer jag att ställa till alla skärmarna här så att ingenting funkar. Det här var ju bra. Nej, vänta nu. Jag kan göra så. Så kan jag make this my main display, va? Kolla. Oj. Nu ska vi se. Här ser ni nu att det börjar dyka upp notiser under mig där. På distans. Och då så kommer det en sån här notis var tionde sekund. För det enda servern gör är att den skickar till alla sina subscribers var tionde sekund. Och det är fine för jag är inne på den här sidan. Det som är lite speciellt här. Copy paste. Märk väl. Så jag stänger ner den där. Allting fortsätter. Nu vill jag inte göra det eftersom jag har alla presentationer och allting igång. Men vad jag skulle kunna göra här nu är att jag skulle kunna stänga ner i princip allting. Så länge som Chrome inte är avslutat, men alla fönster kan vara nere. Så länge Chrome är igång så kommer de här notiserna att fortsätta. Sen kan jag ju givetvis gå in här och stänga av de här notiserna om jag skulle vilja då. Men jag kan ju också gå tillbaka till den här sidan och unsubscriba där. Och då i praktiken så talar jag om till servern att jag vill inte ha fler meddelanden. Men man får ju passa sig lite så att man inte spammar användarna, va? För att då blir inte de så glada. Men det här är ett sätt man kan nyttja det här på. Det finns flera recept, jag ska inte gå igenom alla dem. Ja, vad har de exempelkod? De ligger här, så att, och det är ganska schysst. Vi kan titta på servern här till exempel. Nej, serviceworken. Då ser ni koden här. Och sen har ni kommentarer här i sidan. Och sen finns det user comments, inte på denna dock, men på andra så finns det diskussioner kring koden här. Så att, servern är skriven i Node. Så det är nog inget konstigt. Och den använder det här webpush-paketet då för att sköta push till klienten. Är det public och private då som behöver användas? Om det är privata och publika nycklar. Alltså den kommer ju att använda på något sätt som använder den i HTTPS som ett protokoll för att få säkerheten. Men du har någon form av nyckelutlämning också för att hålla reda på de här klienterna. Men jag vågar inte svara på detaljerna utan det får man gå in och läsa här på varje exempel. Tänk på det här jag tog nu, push subscribe, det var ett avancerat exempel. Vill man så finns det väldigt, alltså push payload är ett extremt enkelt liksom bara för att skicka saker till klienten. Nej, alltså skicka saker till klienten kan du inte göra offline för då är offline. Men då finns det de här cachningsstrategierna och även tror jag här offline. Här kan man titta lite, hur gör man för att ta reda på om användaren är offline? Hur gör man en enkel cache, till exempel en applikation som
Jag tror man kan gå in på den här och sen kan vi se att den där synkroniseras alltid, den där är en cached version. Laddar jag om sidan så ser vi vad som händer. Den där gick lite snabbare, va? Och ni kan till och med, om ni vill, ska vi göra detta då? Köra den här på GPRS till exempel. Så laddar jag om. Och då ser vi att den där kommer liksom i princip direkt, medan den här nu håller på att ladda och det dröjer ett tag. Men där fick vi en ny bild. Så att nästa gång jag laddar om den här sidan så antagligen så har den där nya bilden också lagts i cachen då. Så att den här typen av recept finns här om man vill börja labba med. Jag misstänker, utan att ha allt för bra koll, så misstänker jag att det finns en del libraries också ni kan nyttja för det här som kanske har ännu mer stöd. Men det är ingenting som jag går in på just här. Det är också kring det här som den här Udacity-kursen som jag satt uppe halva natten med kommer in i bilden. För där går man igenom det här, hur det funkar. Hur funkar en service worker, hur installerar man den, vilka steg finns i dess livscykel, hur gör man offline-applikationer. Jäkligt pedagogiskt, snyggt. Man behöver kunna promises, Node, NPM och Git. Kan ni det? Perfekt, inga problem, bara hoppa på den rakt upp och ner och köra. Den ingår i deras sån här Advanced Senior Web Developer Nano Education Program. Så ni kan få ut någon sorts mini-examen efter ni har läst ett antal sådana kurser också. Vad det nu ska vara bra för? Eller ja, det kan vara jävligt bra om man vill få jobb kanske. Jag vet inte. Jag återkommer kanske till det ämnet strax. Vad är problemet med det här då? Ni ser helt förskräckta ut. Inga problem, det bara funkar. Ja. Alltså, dels kan man ju, det finns säkert mycket att diskutera kring privacy, kring liksom hur det här bör användas, kan användas. Det känns som ett riktigt svårt säkerhetstekniskt problem också. Men man är ju rätt van på webben att hantera säkerhet numera, så att förhoppningsvis så är det bra. Men det stora problemet, det är Apple. Och tyvärr är det, jag vet inte om jag sa det redan förra året, men jag har väl pratat om det i höst, att tyvärr är min känsla att Apple är lite nya Microsoft. Så. Alltså de är lite för stora för att de ska behöva bry sig, känns det som ibland. Tittar man på alla nya standarder, webbtekniker, olika API-er, så för 10 år sedan så var det ingenting som funkar i Internet Explorer. Nu är det ingenting som funkar i Safari. Typ. Alltså, de ligger lite efter. De känns lite så här att men vi väntar och ser. Vi lägger inte pengar på det. Eller, det är vi som har marknaden ändå. Så att så länge vi inte gör något så är det ingen som kommer att börja använda det här. Jag tror det är lite farlig väg att gå. För det gick inte så bra för Microsoft. Nu är Microsoft snarare. Liksom, de är på. De håller på med Service Worker. Har de inte helt fullt klart. Men det är på gång. De håller på att jobba på det. Och det kommer ganska snart till Microsoft. Eller till Edge också då. Så det här finns ju inte. Service Workers finns inte i WebKit. Och då tänkte jag som så här igår, för att Jonathan Davis är en evangelist på WebKit som har det här på sitt bord. Så jag tänkte jag skulle twittra till honom och fråga hur det går med Service Workers. Så jag gick in igår. Då visade det sig att det var någon som hade frågat hur det går med Service Workers i hans Twitterflöde. Så jag bara kopierade svaret där. Så frågan är helt enkelt, hur går det? Ja, det är osäkert just nu. Vi vet inte riktigt tidsramen. Kanske snart, kanske om ett tag. Politikersvar. Jag har en sån här dålig magkänsla på att det här finns färdigt i WebKit. Men att det ligger politik bakom om det här får släppas. Nu är det konspirationsteoretiken i mig som på något sätt talar. Så ta inte det här för fakta. Men om vi börjar tänka på vad innebär det här att appar inte behöver gå via en App Store. Ja, vad är det Apple tjänar stora pengar på? Ja, det är ju App Store och den royaltyn där. Om man helt plötsligt kan gå förbi App Store på Apple och installera i princip appar bara genom att besöka en webbsida, så tappar de ju lite kontrollen över sin plattform. Och jag har en dålig magkänsla på att det är där problemet är, snarare än tekniskt. Jag är väldigt förvånad om jag menar, det antalet utvecklare de har på WebKit, om inte de är med i matchen och faktiskt är med på det här. Med tanke på hur mycket uppmärksamhet Progressive Web Apps har fått.
Google däremot, där är det ju integrerat i Android. Så att, och jag menar, Chrome är ju så hårt integrerat i Android så att jag misstänker att utan att ha en Android själv, men om ni stänger ner Chrome på Android-telefonen så antar jag att det ligger någon Chrome-process ändå och kör. Och den processen lär ligga och köra serviceworken i bakgrunden. Så att på en Android-telefon så tror jag att de här serviceworkerna alltid finns tillgängliga. Vilket gör att på en Android-telefon så kan man alltid få ut sina push-notiser via den här typen av app utan att gå via andra notiscenter och sådär. Vilket är en ganska häftig grej. Men nej, på iOS inte. Och det är ju en liten bromskloss. Det kommer ju inte att ta fart förrän det funkar över hela linjen. Men man vet inte, man kan ju ta... Alltså det låter lite som så här, ja, kanske snart eller kanske det dröjer. Det låter lite som att anledningen till att jag sa att politikers var, jag tror att hade den här mannen fått bestämma så hade det säkert balanserats liksom. Men ja, vi får se. Det kan dröja. Tyvärr. Webbläsaren kommer att tappa popularitet. Alla som sitter på en Mac kanske väljer en annan. Ja, det kanske många har gjort idag ändå. Problemet är att, som jag sa tidigare, framtiden ligger inte i desktopens webbläsare, utan här är den stora grejen att det är på appsidan i telefonerna. På Android funkar detta idag. Ni kan skriva den här typen av applikationer, ni kan distribuera dem, ni kan få dem att funka skitbra. Det finns proof of concept-appar som bara funkar klockrent. Det är bara att köra. Här har man också fördelen att man får den på hemskärmen, det kan man se till med, det ingår i begreppet Progressive Web Apps. Ni får den på hemskärmen, ni får den i helskärm, man ser aldrig någon downsore, utan det är bara, om man har skrivit det rätt så kommer det att fungera. Sen finns det också kopplat till det här, det finns ju något som heter Payment API, alltså ett API som gör att man ska kunna betala och sköta betalningar via JavaScript API i webbläsaren. Google Pay har stöd för det och det är integrerat, tror jag. Apple, senast jag kollade, sa att det är på gång. Så att där har de okejat att det kommer. Så att Apple Pay kombinerat med det då. Och Google Pay. Och ja, till sist kanske. Och då sitter ni där igen, va? I mitten, eftersom ni är webbutvecklare. Så är det ni som får makten. Shit, vad är klockan? Det känns som jag babblar på. Jag tror att vi tar... Ja, men vi hinner 10 minuter. Vad vill jag med service workers? Som jag sa, jag vet inte vad jag vill. Det är den här, jag är nere i gångarna och springer. Men vad jag vill är att ni ska få upp ögonen för att den här tekniken finns. Jag tror att den kommer att bli stor. Ni bör känna på den. Det finns utmärkta liksom, möjligheter om man vill göra exjobb och sådana här saker kring de här teknikerna. Att börja utreda det här och titta på det. Läser man en parallell kurs som heter ett DV612 och vill ha notiser i webbläsaren istället för i Slack till exempel, så kan det ju finnas något att plocka här också kanske då. Vad vet jag? Det är inte jag som föreslår arkitekturen där, men man skulle kunna tänka sig. Okej, 10 minuters paus. Så. Då fortsätter vi. Jag insåg att precis att det var jättemycket vi ska gå igenom. Och det vi ska prata om först nu är det här begreppet. Det här stod också på listan på saker som kommer att bli hett. Det här stod på listan om saker som kommer att bli hett 99 också. Internet of Things. Det har funnits med. Jag tror det där myntades någon gång i början på 90-talet. När jag jobbade på ett företag som heter Intellicom 99 så hade vi i produktsortimentet pluggar som man kunde koppla till eluttagen och så kunde man styra dem med vissa tekniker. Svindyra tror jag. Det var nog inget som var tänkt för hemmarknaden. Men där finns det ju rätt mycket av idag. Den här, alltså vad är Internet of Things då? Det här är en definition som ni hittar i kurslitteraturen som jag tyckte var rätt schysst för den tar upp några saker. Ett system av fysiska objekt som kan upptäckas, bli monitorerade och kontrollerade och man kan interagera med. Användandes olika eller various networking interfaces. Alltså det kan vara, det viktiga är att det är en fysisk sak, vi kan interagera med den, upptäcka den, monitorera den och så vidare på något sätt. Men det kan som sagt vara olika protokoll. Om vi tittar, det här också en bild från boken som jag gjort om lite, jag tror ni ser den trots att jag är i vägen lite.
så kan man, har man i boken valt den här uppdelningen på saker som jag tyckte ändå var ganska schysst, för det är lätt att man glömmer bort några saker här. Man har delat upp, för det första så kallar man den här typen av prylar bara för things, rent allmänt, vilket också kan vara en ganska schysst, men prylar liksom, saker. Längst till vänster här så har vi tags. Så saker egentligen som, det är fysiska objekt oftast som används för att användaren på något sätt ska kunna upptäcka saker, enheter. Vi har RFID-taggar, NFC, alltså det använder ni alla när ni går in i salen till exempel, va? Så bippar ni ett kort, där har vi en NFC-kontroller som ser till att styra låset i dörren. Det är en internet of thing på något sätt, alltså en thing som är uppkopplad och den kan styras och lite sådär. QR-koder har ni säkert använt i massa olika sammanhang. Kan man också använda bara för att länka till någon pryl, någon kontroll av något slag. Vi har iBeacons och Bluetooth Low Energy som leder fram till någonting som heter Physical Web, och det är det jag kommer återkomma till här lite senare. Jag har nog nämnt det här med Physical Web för en gång i tiden, men jag vet inte om ni minns det ens. Jag ska förklara hur det kom in i bilden. Här börjar gränsen gå till enheter. De här är ofta fysiska enheter. Fysiska små prylar, burkar som med antenner och grejer som ligger och sänder saker. Sänder signaler. Men här går också Arduino kort in i bilden för att bygga sensorer på. Arduinos är ju ganska billiga och man kan liksom utlokalisera dem någonstans och bygga en pryl som håller reda på hur mycket vatten det är i blomkrukan eller vad det kan tänkas vara. Det finns ju givetvis mer specialiserade enheter som är mindre också än Arduinos. Raspberry Pi som ni kommer att använda i den här kursen. Mycket mer kompetenta såklart, i en fullständig dator där man kan göra ganska mycket saker på. Kanske man ofta använder för någon form av kontrollenheter eller större liksom spindel i näten-enheter. Här börjar vi gå över till det man kallar för machines, där bland annat lampor, kameror, bilar kommer in i bilden och går över till hus och till och med i slutändan hela städer, smarta städer. Och jag menar, den här tanken om att styra och modifiera och övervaka saker har ju funnits i industrier ganska länge och i städer. Jag menar, man vill övervaka fjärrvärmenät och vattenledningar och elnät och sådana här saker. Kunna läsa av elmätare på distans och vad det kan tänkas vara. Så att den där tanken är ju kanske inte jätteny. Men det pratas ju väldigt mycket om just det smarta hemmet nu kanske då, och vad det innebär. När man går från vänster till höger på den här bilden också så står det computational power and complexity. Alltså vi på något sätt ökar i komplexitet ju längre åt höger vi går och också i på något sätt kraften som behövs för att få driva de här enheterna. Problemet då? Problemet är att det ser ut så här. Om vi skulle börja liksom reda ut vad det är för standarder som inkopplade här. Vilken standard pratar den där Philips Hue med? Jaha, den använder Zigbee. Okej, men vad använder Tesla? Jag har den kör med Wi-Fi till Teslas moln och dittan och dattan. Det finns jättemånga standarder. Ni känner säkert igen den här, va? Situationen eller är följande. Det är så många standarder. Hur ska vi lösa det här? Finns det redan 14? Ja, men vi måste skapa en till. Så har vi 15 standarder istället. Och det är lite så man kan uppleva just nu hela Internet of Things-grejen. Att det är så många som vill in i det här området och alla identifierar att det inte finns en standard, så alla bygger en egen ny som ska vara den bästa. Apple, om vi tittar på ett övre plan så har vi Apple med sin HomeKit som är en egen liksom projekt. Google med sitt, det hette Google Home, jag vet knappt vad de har bytt namn på det där så många gånger med Nest och allting. Försöker bygga, alltså alla försöker på något sätt hitta på, och det tittar vi på mer maskinnära nivå så är det nya protokoll för att kommunicera som drar mindre energi, som är snabbare dittan och dattan. Problemet blir ju hur får vi ihop liksom helheten här, hur får vi allting att börja kommunicera med vartannat, och där kommer det här begreppet som egentligen den här kurslitteraturen handlar om, Web of Things. Det är där det här begreppet kommer in i bilden. Web of Things är att man börjar fundera på det här. Okej, Teslan kan inte snacka direkt med Philips Hue och Philips Hue kan inte snacka med mitt lås. Jag skulle vilja att låset talar om för Philips Hue när jag kommer hem och låser upp så att allting tänds. Det går inte för de pratar olika språk och de pratar olika språk. Hur ska jag lösa det här? Och där kommer Web of Things in. Alltså att vi har ju faktiskt ett ganska bra standardiserat protokoll i och med webben. Vi jobbar med HTTP, vi jobbar med REST API,
Vi jobbar med webbstandarder. Allting är ju standardiserat på webben på ett bra sätt idag. Problemet är här under är det inte standardiserat. Men skit i det. Så länge som de här enheterna på något sätt kan snacka med webben, så kan vi lägga ett lager ovanpå det här där vi kan få de här delarna att snacka ihop. Så kan vi komma åt Teslas moln och få reda på när bilen kör in på uppfarten. Då kan vi ha en webbtjänst som ligger och kollar. När bilen kommer in på uppfarten, pluck, lås upp låset och tänd lamporna. Det gör vi här uppe. Behöver vi liksom inte få de här enheterna att prata med varandra. Då kan alla göra det protokoll som är bäst för det här specifika fallet. För det är givetvis som så att de här protokollen, skulle man ta fram ett protokoll som funkade för alla, så skulle det inte funka för någon troligtvis. För den här låsmackapären som sitter på dörren, den vill spara så mycket batteri som möjligt. För ingen ström i dörren liksom, då måste man byta batterier. Medan Teslan har oändligt med nästintill, eller väldigt, väldigt mycket ström till sina prylar. Så där behöver man inte tänka på att det ska vara, ja, kanske det var ett dåligt exempel. För där vill man antagligen också snåla på energin, för man vill att liksom komma så långt som möjligt. Men jag menar, en glödlampa här, den har liksom konstant strömtillförsel. Så där behöver man inte tänka på de bitarna. Där kan man köra wifi för att det är smidigt, för det finns i huset. Där vill man inte ha ett låg liksom, energi kanske alternativ, för det skulle bli långsammare, kanske inte uppdateras lika ofta eller vad det kan tänkas vara. Så allting har ju liksom sina för- och nackdelar, men det är väl lika bra, låt alla köra sina standarder här nere. Det spelar ingen roll, för vi bor uppe på webben, vi kan HTTP, vi kan REST. Då kan vi få de här tjänsterna att prata ihop. Sen handlar det ju bara om att okej, det gäller ju att Teslan på något sätt släpper ifrån sig eller har ett API till exempel, för att vi ska kunna jobba med det. Men nu är det vi så lyckligt lottade idag att alla vill ju ha en app, eller hur? Och har man en app så har man ett API. För appen måste ju prata med servern på något sätt. Och det gör de via webbtekniker. Och pratar de via webbtekniker, så även om det inte finns ett API, så går det att lösa det där på ett bra sätt. Så att man kan alltid komma in. Kan appen prata med den här, så kan vi på något sätt också göra det. Det där, det är Web of Things. Och nu ska vi se vad som kommer. Ja, just det. Det här är ju någonting som vi kommer att beröra mer i kursen. Ni kommer väl, John, nu får du rätta mig om jag har fel, men ni kommer väl börja fokusera här ganska mycket på gränssnitten här mellan tjänsterna och webben. Att skapa gränssnitt, att skapa API:er för den här typen av enheter. Eller egentligen skapa API:er i allmänhet. Vi kommer att titta generellt på API och RESTful, men allting går ju att tillämpa. Och i slutprojektet så kommer vi att jobba med en Raspberry Pi till exempel och sensorer för att synliggöra det här. Men då kommer ni också upptäcka att det finns vissa, jag menar, om man vill automatisera saker så behöver man ju tänka på saker som upptäckbarheten till exempel, eller det här med discovery. Det är en sak att på något sätt det ska upptäckas för användarna, att användarna ska komma in i en sal och inse att jag kan styra belysningen i salen med en app. Hur ska man kommunicera det? Jo, men man kan ju sätta upp och skriva på tavlan, va? Att ladda ner den här appen och så går ni in här så kan ni styra belysningen. Det går ju att kommunicera på det sättet. Eller ännu hellre kanske, men man sätter en QR-kod där, så kan man gå fram och scanna QR-koden och så får man reda på att det går att styra belysningen. Eller så kan man använda sådana här tekniker som beacons som sänder ut till alla att här finns de här möjligheterna och så kan ni välja att nyttja de här möjligheterna. Sen på andra sidan, jag menar, så kan det vara att tjänsterna i sig vill börja kommunicera med varandra och upptäcka varandra. Där finns det en massa protokoll för det här. Men det är ju återigen, det är hur många protokoll som helst och alla använder sina liksom olika protokoll så de kan inte upptäcka varandra. Då kan man ju börja fundera, hur kan vi göra det på lagret över kanske? Hur kan vi få enheterna att upptäcka varandra där och hur kan vi liksom hantera sådana saker? Men jag tror att vi kan komma in på lite sånt med upptäckbarheten här framöver, så jag ska inte säga så mycket mer om det. Men vad jag vill fokusera på, som vi har trollat lite med i rasten här, det är de här bitarna med beacons. Det finns ju någonting som heter Physical Web, som jag nämnde för ett år sedan, men som ni kan inte komma ihåg. Men det här är ett Google-initiativ och det bygger på ännu en standard som heter Eddystone. Eddystone-standarden går egentligen ut på att via blåtand eller Bluetooth Low Energy
sända ut URL:er. Alltså, tänk en fyr, eller en beacon är ju en fyr, va? Alltså att med jämna mellanrum så bara skickar den ut den här URL:en ut liksom från enheten så långt den nu når med blåtand. 10 meter eller vad det är. Men oftast så räcker det för ett rum eller en absolut närhet. Till exempel så visar man, tänker man sig att man kommer till en hållplats, en busshållplats. Det är perfekt. Det är en sån här beacon som bara ligger och skickar ut det här. Och så kan man ta upp sin telefon så får man tidtabellen för den här aktuella hållplatsen är på nu. Istället för att man ska behöva scanna en QR-kod eller toucha någonting med en RFID-tagg eller något sånt där. Och de här använder Bluetooth Low Energy, så det sägs väl att med ett normal batteri ska du kunna köra de här i några år. Liksom. Att de har tillräcklig kapacitet, för det drar så lite att skicka ut de här sakerna. Det här demot jag kan köra, det är bara så ni får se, så pratar jag över det tror jag. Men här har man en... man kommer till en parkeringsmätare helt enkelt på sin telefon. Undersöker man det här i en iOS-enhet då, så ser man att okej, här fanns det en parkeringsmätare. Gå in på den. Vad som händer är egentligen att en webbapplikation laddas. Det här skulle man kunna snygga till ännu mer då med en progressive webapp såklart. Och sen kopplar man upp sig mot parkeringsmätaren och sen så betalar man den vägen. Väldigt, väldigt enkelt use case. Man behöver inte ha någon app installerat och så här, utan den här bara på något sätt talar om att här finns jag hela tiden. Det finns massvis med olika scenarion för det här. Det man kan säga är att parkeringsmätaren skickar ut en sån här beacon hela tiden. Telefonen tar emot den. Sen när användaren klickar på länken, för det enda som den här beaconen skickar ut är en länk. Då kommer den länken att aktiveras, en applikation kommer att laddas ner. Eller man besöker en webbsida med en tidtabell. Men tanken är ofta att det är en webbapplikation som kör igång. Kanske en progressive webapp till exempel. Sen kan den här webbapplikationen antingen prata via nätet upp och tillbaka till parkeringsmätaren som då måste vara uppkopplad mot internet. Eller så kan parkeringsmätaren med blåtand kommunicera direkt till enheten. För det är en ganska nice feature som kom väldigt, väldigt nyss. Och det är ett blåtands-API för webbläsaren. Det här blåtands-API gör att man kan koppla upp sig mot blåtandsenheter utan att behöva på något sätt inbegripa det underliggande operativsystemet. Visst, blåtand måste vara aktiverat som vi konstaterade här i rasten. Men har man blåtand aktiverat så kan man börja koppla upp sig mot den här typen av enheter. Det betyder ju att parkeringsmätaren behöver inte vara uppkopplad. Utan det räcker att användarens telefon är så uppkopplad att den kan få ner den här parkeringsappen. Och sen kan de snacka direkt med varandra. Det här heter Physical Web. Apples liknande teknik heter iBeacon. Som är lite mer komplex. Google har gått den enkla vägen. Det är nästan som, ska likna med något, ska det likna med JSON. Liksom. Det är, vad är det absolut enklaste vi kan göra? Ja, men vi gör så här. Det roliga är att jag bara drog igång det på min dator här nu. Och det är därför ni i salen nu, ni som har Android-telefoner, kunde få upp den här filmen med Alexa-killen på som en länk. För att jag har fått den att broadcastas i salen. Det finns vissa begränsningar. Det här protokollet, Bluetooth LTE, man har väldigt få tecken på sig att skicka data. Jag vet inte vad det kan röra sig om, 24 tecken eller något sånt här. Så att det är begränsat till 18 teckens URL:er, vilket gör att man oftast måste använda en länkförkortare. Då. Men i övrigt så är det väldigt, väldigt enkelt. Det programmet som jag kör här, det är... Ni ska få se koden. Nu kan jag inte visa för att jag har det på min dator. Jag får visa så här. Vad bra detta blir. Men. Så, här är koden. Ja, men ni ser, det är en rad kod. Require Eddystone Beacon. Advertise URL. URLen som man ska skickas ut och var det ska stå. För någonting. Så att det är en, liksom bara en one-liner i Node och sen så har man en beacon igång. Vi har väl vissa tankar på att ni ska använda det här i sista uppgiften också. Så att era applikationer på något sätt, när man kommer in här i salen så kan man, aha, det finns de här applikationerna i salen, coolt. Jag vill kolla liksom hur det här funkar, eller samlingen för det. Aj, vi får se vad vi har kommit fram till. John vill testa det först. Jag har testat det. Det funkar. Ja. Ni kan läsa mer om Physical Web där på den URL:en om ni är intresserade. Web Bluetooth nämnde jag. Det hittar man
Här. Men det är bara att söka på webb Bluetooth så får du upp information om det. Jag tror det där kan bli väldigt, väldigt kul, för att då kan man komma in som sagt och bara, ja, det finns en lampa här, hur styr jag den? Boom. Man kan styra den direkt utan att behöva liksom köra molntjänst och annat, utan koppla upp sig direkt. Det gör ju också att, om vi pratar säkerhet, jag menar, en lampa som inte är uppkopplad mot nätet blir väldigt säker, för du måste befinna dig i närområdet för att överhuvudtaget kunna styra den. Visst, sen är det inte så bra om man kan stå ut på gatan och styra den då, det får man ju liksom fundera kring, men möjligheterna är stora i alla fall. Okej. Varför uppdaterar jag inte den? Innan du tar en fråga. Ja, jag kan ta en fråga. Service workers på Slack. Jaha, det missar jag. Kan man säga att service workers helt eller delvis kan ersätta WebSockets? Kan man, frågan är från Slack, då kan man säga att service worker helt eller delvis kan ersätta WebSockets? Nej, inte alls. Jag skulle inte säga att de är relaterade överhuvudtaget, utan service worker kan ju på ett väldigt bra sätt dra nytta av WebSockets. Alltså service worker ligger som en proxy och sen använder den WebSockets för att kommunicera med servern. Skicka och ta emot data på ett jäkligt snabbt och smidigt sätt. Visst, det här just use caset med webpush kan ju i vissa sammanhang ersätta en WebSocket när man vill pusha data till servern. Men det kan, ni kan använda webpush även utan en service worker. Men då måste man ju så att säga vara inne på applikationen hela tiden. Då kan man inte stänga ner applikationen. Service worker tillför ju bara det extra att den ligger i nätverkslagret och ni kan stänga ner applikationen, så är service worker ändå installerad. Då tror jag vi ska komma fram till ett spännande ämne. Man kanske inte pratar om alla dagar i veckan. Men finance disrupted var ju en av punkterna då, som var de här teknikspaningarna som alla har med. Och vad innebär det här? Finance, det har ju att göra med finanssektorn helt enkelt. Och disrupted är ju det här att man en omvälvande förändring på något sätt. Disruptive, det är om jag sa att ni kan åka på konferenser om Progressive Web Apps hela året, så kan ni nog fylla er kalender med också med disruptive konferenser, för det finns väldigt mycket disruptive konferenser där ute just nu. Och det är inte bara inom finans, utan inom alla branscher så pratar man om disruptive technologies, att oj, bilindustrin håller på att förändras i och med Tesla. Utbildningsindustrin som vi befinner oss i håller på att förändras i och med införandet av MOOCs och liksom online-resurser. Varför ska ni vara här? Vad tillför att jag står och pratar om det här när ni kan lyssna på någon professor från MIT, eller ni kan lyssna på Googles utvecklare som har utvecklat de här teknikerna direkt? Varför ska ni lyssna på mig? Det finns ingen anledning egentligen. Jag menar, varenda bransch ser man ju idag på något sätt utsätts för omvälvande liksom saker. Och finanssektorn är väl det man har fokuserat på i år då, att det där kommer att bli en stor grej. Och anledningen tror jag, eller en av anledningarna, är att nu ser vi ett EU-direktiv som heter, här så är mina anteckningar som jag inte ser, PDS2. Är det någon som kan? Jag ser vad du vill. Payment, det, vänta, jag kan ta upp mina anteckningar på den här skärmen istället. Ja, snart har jag dem här. Kom igen. Där. Payment. PSD2. Payment Service Directive. Det är ett EU-direktiv som man nu kommer att lägga på finansinstitut och banker inom Europa. Och det här direktivet innebär att banker och finansinstitut måste öppna upp sin verksamhet på vissa sätt, speciellt tekniskt. Till exempel så ska det inte en bank kunna säga nej för en tredjeparts utvecklare så att säga, att få tillgång till att läsa information om användarens konton och sådana här saker. Alltså att man kan skriva tredjepartsappar som givetvis med autentisering och användarens goda minne, som det heter, får komma åt kontoinformationen. Men en tredjepartsappar ska kunna göra det. Alltså ni ska kunna utveckla en tredjepartsapp som sköter, användaren sköter sina betalningar. Oavsett om man har Swedbank, Nordea eller vilken bank man än har. Bara ni har byggt in stöd för det, så ska användaren kunna använda den appen istället för att använda bankappen. Givetvis kommer den typen av appar, det är inte så att ni kommer bara kunna slänga upp en sån på App Store och så är det fine. Utan det kommer att finnas viss reglering där. Att man måste stå inom Finansinspektionens eller
vilken kontrollerande myndighet det nu är, men man måste stå under övervakning, man måste uppfylla säkerhetscertifieringar och sådana här saker. Så det är en ganska stor process, det är kanske ingenting man sätter sig och gör hemma liksom så, utan men det visar ändå på en vilja att öppna upp det. Och samtidigt, ja men det är väl främst det, kunna läsa och även göra, skifta pengar mellan konton oavsett vilken bank man tillhör. Om jag har en bank i Schweiz och en i Sverige, ska jag kunna skifta konton eller föra över pengar här emellan med tredjepartsapplikationer. Och där kan man ju då se applikationer som Swish. Vi har ju i Sverige, om vi tittar finansekonomiskt, så har vi i Sverige en ganska stabil miljö. Dels så har vi låg korruption framförallt i liksom myndighetsvärlden och i finansvärlden i stort, även om alla kanske inte tycker det, men globalt sett har vi nog det. Vi har väl utbyggd teknik kanske då i och med Swish till exempel, att vi kan faktiskt skicka pengar till varandra. Alla som har storbankerna då kan skicka pengar till varandra väldigt snabbt. Men så ser det inte ut i hela Europa och framförallt inte i hela världen, utan i många länder så kan det ta flera dagar att göra en överföring av pengar från ett konto till ett annat. Det här vill man alltså i alla fall i Europa då bryta ner de gränserna. Och det kommer ju innebära mycket i Europa inom den här sektorn. Jag vet inte om ni känner till Tink till exempel, ett svensk startup som har funnits ett antal år nu. Men de har gjort det här i Sverige egentligen, att man kan gå in i sin Tink-app och där kan man se alla sina konton och så kategorisera de saker oavsett om det är från ICA-banken eller Swedbank och de slår ihop allting och så kan man se det prydligt. Budgetdragningar och sådana här saker. De har gjort det och de har fått godkänt av bankerna i Sverige att göra det, men de har ju fått ligga på. Men i Europa har de haft jättesvårt för att man har varit mer stängd där. Men nu öppnar man upp det här i hela Europa då i tanken. Och det där kommer att slå igenom på stort tror jag nästa år. En annan grej som jag har gått ner ännu djupare i ett kaninhål kring det här, det är hela blockchain. Delen av det här med Bitcoin kanske som varumärket på något sätt för den typen av teknik. Det är ju ett annat sätt att se det här, att tittar man på hur finansbranschen ser ut så är ju, alltså banker finns till av en anledning. Vi hade inte banker. Om vi går tillbaks 400 år i tiden så fanns det inte banker liksom, utan banken det var ju pengapåsen man hade och så utbytte man guld när man köpte varor. Liksom. Sen kom man ju på att ja, jobbigt att gå runt med massa guld överallt och svårt att dela upp och så här. Så att om jag sätter in mitt guld hos den här liksom, trusted person här borta, sätter in guldet där, så får jag ett papper som säger att ja, jag har guld hos den personen. Så kan jag ta pappret och så kan jag ge till någon annan. Som, liksom, så kan den ta pappret och gå till den här personen och få ut det här guldet istället. Och det var ju egentligen sedlarna som kom på det sättet. Och det införde ju på något sätt en central enhet här borta, att det måste finnas någon central som alla litar på. Som håller reda på vem som skyldig, vem pengar och sådana här saker. Det var så bankerna kom till. Och bankerna som sådant, det var rätt nytt koncept, har inte funnits så många år egentligen. Och frågan är hur det kommer se ut framöver nu då, för att behöver vi bankerna? Vad gör de egentligen? Jo, de är den centrala noden. Det är den centrala enheten. Om vi kan komma på en teknik som innebär att vi inte behöver den här centrala enheten, utan att jag och Loke, vi kan lita på varandra ändå. Nu kanske vi gör det för att jag jobbar här och du står där. Vi vet lite om varandra, men du kanske inte skulle lita på mig om vi träffades på gatan. Sådär. Och om jag bara gav dig en papperslapp med några nummer och så sa jag, ja men det här är pengar, liksom, ta de här. Det skulle nog inte funka. Utan vi behöver ju på något sätt en kontrollerande enhet här. Och det är egentligen där Bitcoin kommer in i bilden och Satoshi Nakamoto skrev, det här, man vet inte om det här är en person eller om det här är en grupp eller vad det är ingen som vet. Men det här är en artikel som publicerades i en tidskrift 2008. Där ni inte ser titeln, utan det står Bitcoin, a peer-to-peer electronic cash system. Man identifierar det här att shit, den här centrala enheten, vi har ju internet idag. Kan vi inte decentralisera det här som bankerna gör? Det här att hålla reda på vem som är skyldig vem pengar och hur mycket pengar enskilda personer har. Det, alltså, egentligen är ju det bara en, om man ska göra det väldigt enkelt för sig, så är det ett Excel-ark som banken har där det står så här, bara, ja men den här personen är skyldig den så mycket pengar, den här är skyldig så, banken är skyldig den, och så står det där liksom, och så får man se till att hålla den uppdaterad liksom.
Det är det banken på något sätt gör, väldigt förenklat. Massa som jobbar på banker som är skitsura på mig. De gör ingenting mer än att sitta och copy-pasta i en Excel-ack. Men istället då så identifierar man att man, det här skulle man kunna sprida ut över hela internet. Och så länge man har tillräckligt många noder som är överens om saker hela tiden, så kommer det här systemet liksom att leva på sig själv. Det lever överallt och ingenstans egentligen. Och det här blev egentligen, den här artikeln blev ju Bitcoin. Det implementerades 2009 och körde igång. Och kort bygger det på att istället för det här Excel-arket ligger hos banken, så är det här Excel-arket utspritt på alla noder i nätverket. Och så fort det ska ske en förändring här, om jag ska ge en lapp med nummer till Loke, så behöver det här nätverket på något sätt identifiera att den här transaktionen sker och ändra i sitt Excel-ark. Liksom att okej, nu är alla överens om att de här pengarna eller de här siffrorna jag hade, de har nu Loke istället. Och då har inte jag någon kontroll över dem. Även om jag känner till dem så kan jag inte använda dem längre, för att de är nu överförda. Då. Och det är egentligen det här nätverket gör. Så var tionde sekund så sker den. I bankväsendet så vet ni det här, va? Det tar 24 timmar för att göra någon överföring. Och det är ju för att varje natt så körs det en stor körning, en så kallad clearing. Och en clearing innebär att man kollar, aha, hur ska pengarna flyttas här? Det är kanske så att om jag är skyldig Axel pengar och Axel är skyldig Loke pengar, kanske det är lätt att jag betalar dem direkt till Loke. Då måste jag gå via Axel. Och så man kan liksom, det är clearingen som gör det. I det här nätverket så sker det där var tionde minut, kan man säga. Så att var tionde minut så kommer alla transaktioner som har gjorts att på något sätt clearas och godkännas. Och då röstar noderna om de här. Är de här okej eller inte? Och det man kommer runt, det är det här som kallas för double spending. Alltså, om jag är jäkligt snabb så skulle jag kunna ge, ja, men jag ger den här lappen till Loke, så ger den till Axel också. Så jag har betalt båda. Klurigt, va? För båda tror att de fått pengar. Problemet är att det här nätverket kommer kontrollera och se att nej, du gav den först till Loke, så det är den vi godkänner. Vi godkänner inte den här till Axel. Då fick inte Axel några pengar. Väldigt, väldigt kort introduktion till vad Bitcoin är. Men, och sen finns det då bara 21 miljoner och så vidare. Så att det kommer aldrig att bli mer än 21 miljoner. Och allting grundar sig på något sätt i att man har sådana här stora serverhallar, har det blivit. För i början, för att klara de här transaktionerna som gick i nätverket, då satt man ju hemma på sin egen dator och körde en Bitcoin mining. Och så fick man lite, för varje transaktion man godkände och var med och godkände, löste krypteringsgåtor, så fick man lite bitcoin så här. Nu har det där blivit en stor industri, så nu är det stora liksom serverhallar som står där i billig energi och bara liksom löser massa problem var tionde minut för att lyckas så att säga mina såna här bitcoin eller få ut bitcoin från nätverket. Så att alla de här 21 miljonerna har inte släppts än, utan jag tror det är runt 16-17 miljoner eller något sånt där som har släppts ut, och var tionde minut släpps det ut lite till. Och de som är med och underhåller nätverket, de får ta del av den kakan hela tiden. Det här är ju också, det är ganska speciellt, för vad det här gör egentligen, det är att man översätter energi in i nätverket. Det är energi som driver valutan och decentraliserar det. Det drar enorma mängder energi. Alltså, allting bygger på snabba datorer som drar mycket energi och bara löser krypteringsproblem hela tiden. Här kan man ju liksom börja diskutera etiken i det här också. Liksom, är det schysst att ha en virtuell valuta som bygger på att man förbrukar naturresurser? För det är egentligen det som görs. Jag tror redan 2013 så tror jag att Bitcoin-nätverket, beräkningskapaciteten konstant i det nätverket, låg 250 gånger högre än de 500 största superdatorerna i ihopslaget. Och det var 3 år sedan. Det har ökat ganska rejält, så att det är en fruktansvärd beräkningskapacitet som ligger i nätverket just nu. Och det är då det börjar bli lite spännande. Då har vi ett stort jäkla nätverk med massvis med beräkningskapacitet. Och det börjar man ju då fundera på nu. Kan man inte börja använda det här på lite smarta sätt? Och handlar på hur många kände till Bitcoin innan? Eller har jag talat om Bitcoin? De flesta har jag talat om det. Hur många äger Bitcoin? Ja. Du har kanske tappat bort nyckeln, tolkar det, eller? Ja. Och Bitcoin är det mest kända, men om ni går in och tittar, det finns nu kommer jag inte ihåg vad den heter, crypto, eller sök på list cryptocurrencies eller något sånt där, så kommer ni att få upp en lista med massa
massa olika coins. Nu syns det inte heller, men längst upp så står det Bitcoin. Det var nästan synd att det inte syns. Jag ska göra så här. Det blir ju svart istället. Jaha, det kom på den skärmen. Härligt. Det syns ändå inte. För låg upplösning. Kan jag zooma ut? Nej, det kan jag inte, va? Nej. Ja, det står, ni får tro mig på orden här. Det står Bitcoin här uppe. Den här siffran som står här, nästa siffra, det är marknadsvärdet i dollar. Bitcoin ligger på runt 15 miljarder dollar idag, alltså i marknadsvärde i nätverket. Det är jättelite. Det låter ganska mycket, men det är i storleksordningen av en mindre utvecklingsland liksom i värde. Så att det är ganska litet sätt för att vara en global valuta. Sådär. Men det ökar ju hela tiden. Det totala liksom kryptovaluta utrymmet tror jag är 18 miljarder dollar. Så 14 av 18 miljarder är Bitcoin. Och de 4 andra miljarderna är uppdelat på tusentals andra kryptovalutor. Så det finns mängder. Bitcoin är inte den enda. Och det är jättegrej att trada emellan Bitcoin och de här andra valutorna. Men vi ska titta på några som är intressanta. Och shit, här har jag inte... Jo, nu får jag göra så här. Jag får ta mina anteckningar här. För jag kan inte alla utantill. Det är några som jag skulle vilja belysa här. Det som är, och det jag vill komma fram till egentligen, det är att Bitcoin är, kan jag säga, det är en global valuta som man kan utbyta på ett väldigt smidigt sätt. Vi som har Swish, vi känner igen konceptet liksom. Vi skickar till telefonnummer på Swish. Här skickar man till Bitcoin-adresser. Fungerar väldigt likt annars. Så jag kan skicka en liksom, summa till vem som helst, det går blixtsnabbt. Den där personen får vänta på konfirmeringarna, så att om någon vill skicka en produkt till mig så skickar jag pengar till personen. Personen väntar på de här 10 minuterna att konfirmationen går igenom, att det faktiskt var en korrekt betalning, och sen kan man skicka produkten. Men då finns det massvis med andra system. Vi kan titta här lite. Ripple till exempel. Det är ett sån här blockchain-teknik liknande Bitcoin fast för banker. Att då lösa problemet för bankerna. Att bankerna sinsemellan skulle kunna nyttja den här typen av nätverk för att göra överföringar istället för det traditionella sättet. Tredje populäraste just nu. Bara för att sätta det i perspektiv. En Ripple är, vad är det, 0,6 cent. Vad heter det? Penny. 6 penny. Ja, om det är i dollar. Jag kan inte. Dime kanske det heter i dollar. Ah, shit, jag kan inte. Bitcoinen tror jag ligger på 903 dollar just nu. Så att den är ganska mycket högre. Litecoin är ett motsvarande Bitcoin fast mer anonymt och lite mer agilt. Man är inte riktigt lika stelbent i uppdateringar och sådana där saker som man är i Bitcoin-nätverket. Monero fokuserar helt och hållet på anonymitet. Man hör ofta Bitcoin i samband med mindre aktsamma affärer, ofta involverande knark och så vidare. Och det har att göra med att brottslingar ofta hittar enklaste vägen att göra saker, och Bitcoin är ett väldigt enkelt sätt att flytta pengar på idag världsligt, och därför kommer det liksom upp där. Men det är inte speciellt anonymt, för att den här, jag sa, det här Excel-arket som bankerna sitter på, som nu är utspritt på nätet, det där är tillgängligt för alla. Så vem som helst av er kan gå in och se varenda transaktion som någonsin har gjorts på hela Bitcoin-nätverket. Det finns öppet. Och det gör ju att, visst, det kan vara svårt att veta att det är jag och Loke som var bakom de här två adresserna när vi bytte ut pengar. Men om man kan följa mina pengar bakåt, så kan man kanske någon gång se att jag har använt en bank. Och sen om man kan få tag i den banken, vem som äger de här pengarna, så kan man få ut en person ur det här. Så att polisen har egentligen inga större problem att utreda brott som sker i Bitcoin. Vilket man kanske tror att liksom det där är så anonymt. Men då har det ju givetvis kommit upp andra tekniker som Monero till exempel, som är helt anonymt. Som inte visar den här ledgern är så att säga krypterad, eller det här Excel-arket är krypterat. Så att det går inte att se vilka transaktioner som görs, så att det blir mycket mer anonymt. Så på något sätt att förbjuda att Bitcoin till exempel används, det skulle inte hjälpa någonting. För då finns det 1000 andra liksom kryptovalutor som skulle börja användas istället. Dash, det är ett sätt att försöka göra det här med kryptovaluta enklare för gemene man. Så att det blir lite smidigare och enklare än vad Bitcoin är, även om Bitcoin är rätt lätt numera. Augur är ett
nätverk för att kunna hantera vad och annat. Eller rättare sagt, om jag förutspår någonting, det kan ju vara att jag förutspår hur en boxningsmatch går, ett liksom klassiskt så här. Då kan jag publicera det på det här nätverket och det kommer aldrig att försvinna, det förblir där som en sanning. Och sen kan man i efterhand då se, vad hände? Ja, den personen vann den här matchen, okej, då ska det betalas ut pengar till exempel. Det här. Så att man brukar ofta i de här sammanhangen prata om något som heter smarta kontrakt. Att man publicerar kontrakt på det här stora nätverket. Och det är där det blir spännande. För jag nämnde inte Ethereum. Ethereum, som ni såg, var den andra populäraste här. Är en virtuell maskin som körs som en sån här blockchain-teknik. Där man kan publicera smarta kontrakt på. Ni som utvecklare kan göra det. Ni kan alltså skriva kod. Ta den här koden kallas ett kontrakt. Det här kan vara till exempel, om vi bara leker med tanken att jag säger att den här boxningsmatchen kommer att sluta på det här sättet. Sen läggs det här kontraktet upp på nät, den här virtuella maskinen, och ligger där i form av en promise. Och när matchen är slut så kommer det här promiset att lösa ut och någonting kommer att hända beroende på hur ni har skrivit koden. Liksom. Så att okej, om det blev så kommer det här att hända. Blev det så här så kommer det något annat att hända. Och när den väl är driftsatt uppe på den här Ethereum-plattformen så går det inte att plocka ner det. Har ni driftsatt kod där, eller driftsatt ett kontrakt, så är det där. För alltid är tanken. Så länge internet finns. För de här kryptoteknikerna, det är som jag sa helt decentraliserat. Så det är ingen som kan stänga ner det här. Eller ja, man kan stänga ner det här genom att stänga ner internet. Kan man stänga ner internet så stänger man också ner de här teknikerna. Men något annat går inte att göra eftersom det är helt decentraliserat. Så länge det finns noder i nätverket så kommer nätverket att underhålla sig själv. Och det är en ganska häftig tanke. Så vad det här med Ethereum är att man brukar kalla det en världsdator. Det är en dator eller virtuell maskin där ni kan publicera er kod och den koden kan aldrig tas ner. Tanken är att man bygger applikationer ovanpå det här. Så att det här blir en applikationsplattform och så bygger man applikationer ovanpå det här som kan göra vissa specifika saker. Problemet är att tänka vad det här är för typ av applikationer. För det är inte som så att ni driftsätter en React-app här liksom och kör den uppe på Ethereum. Utan det är väldigt, väldigt specifika användningsområden för den här typen av applikationer. Till exempel så är jag skulle vara väldigt förvånad om det inte finns applikationer som hanterar... vad heter det? Testamenten till exempel. Varför inte kunna bara publicera ett testamente uppe på en sån här blockchain? Och det där testamentet, när man går bort så kommer det här testamentet automatiskt att lösa ut. Det kan till och med vara så att det automatiskt tar de pengar man har och bara skyfflar dem till rätt personer. Eller gör något annat. Då. Alltså, den typen av applikationer kan passa väldigt, väldigt väl att köra på den här typen av maskiner. Då. Ethereum så finns det, den kod man driftsätter det är maskinkod, eller det är inte alls, det är vad heter det? Bytecode. Alltså det som genereras om ni skriver Java till exempel, eller C Sharp, så bildas ju bytecode som sedan exekveras lite närmare hårdvaran. Här använder man ett språk som heter Simplicity. Solidity. Tittar ni på kod för den här så kommer ni känna igen mycket, för det är väldigt inspirerat av JavaScript. Ni känner igen det mesta. Det enda är att ni har typning, så det finns ett antal typer. Bland annat en adresstyp. Adresser är väldigt centralt för de här kontrakten. Varje kontrakt har en egen adress. Så att man jobbar mycket med adressen när man driftsätter kontrakt, så att det får en egen typ. Det är ganska kostsamt, ska jag säga. Eller ganska. Men ni är vana vid att ni bara kan slänga upp saker på DigitalOcean så bara kör ni och så får ni trafik får ni betala lite eventuellt, men inte speciellt mycket. Här, bara att ni driftsätter ett kontrakt måste ni betala för driftsättningen. Det är ju för att undvika spam helt enkelt, att man bara driftsätter massa kontrakt, utan man måste betala för allting. Man måste, för beräkningar som görs, om man ska räkna ut till exempel vad summan är på ett konto och ett annat, om man ska räkna ut summan av de två så kommer det att kosta. Det kallas gas och det är egentligen det som driver hela Ethereum också. Det är Bitcoin i Bitcoin-blockchainen, men här är det Ethereum eller Ether som driver det här.
och man brukar kalla det för gas, alltså för att det är bensin. Liksom. Man behöver tillföra någonting för att saker och ting ska hända. Och det här kan man ju givetvis hantera. Jag menar, om man bygger en tjänst så kan man ju få användaren att när den ska göra någonting får den betala. För att den är också en del av det här då. Så att inte ni behöver betala för alla era användare vad de gör på det här nätverket. Och så vidare. Så det finns så många lager av det här. Problemet är att det är så jäkla svårt att förstå. Och jag vet inte hur många timmar jag har lagt på det här. Jag begriper det inte än. Jag börjar förstå storheten i det här. Och storheten är ju det här att vi slipper problemet med centralisering. Det kan vara jättesvårt att tänka affärsmöjligheter dock. För det första vi gör när vi tänker på affärsmöjligheter, det är att tänka att vi ska ha datan. För har vi datan så kan vi tjäna pengar. Det är liksom, tänk Facebook. Vad är de tjänar pengar på? Jo, för att de centralen, de har all data. De kan sälja reklam. Där tjänar de sina pengar. Med det här tänket, det fanns den här också Steam till exempel, en annan valuta här, men det är ett socialt medienätverk. Men istället så är allting decentraliserat på nätverket. Alla meddelanden, allting är decentraliserat. Det finns ingen central enhet. Och istället så betalar man lite. Om man skriver ett inlägg, om man delar någonting, får man betala lite. Säg att man får betala 25 öre för att skriva ett inlägg. Och när folk likar det eller delar det vidare så får man lite betalt. Och tanken här är att det ska stävja spam och missbruk, utan att man faktiskt skriver sådant som är viktigt och betydelsefullt, och att det är sådant som röstas upp också. För att jag tror att när du röstar upp, likar någonting, så får du betala lite. Fast om många likar det där du har likat så får du något tillbaka. Jag tror det finns massa sådana här, det finns mycket tveksamma aspekter kring det där också, hur det där, det borde bli en filterbubbla i sig och så vidare. Men på något sätt så måste man tänka bort från centraliseringen, och det är det som disruptive kommer in. För att disruptive betyder ju på något sätt att vi ska omvälva någonting. Och vi kan inte, för när banker börjar titta på det här, ja men fan, vi ska använda det här, det är ju skitsmart, det kan vi använda. Vi ska bara inte ha det, vi får ta bort decentraliseringen, för vi måste ha kvar centraliseringen, och så måste vi reglera det här. Och så till sist så är man ju tillbaka till sin vanliga affärsmodell igen. Grejen med de här kryptovalutorna, det är att affärsmodellen är borta. Det finns ingen anledning att ha banker när var och en kan ha sina pengar själv. Visst, sen så kan man bygga tjänster på det här, för att det kanske inte är så kul att gå runt med liksom 200 000 i telefonen, bara för att man inte har något ställe att göra av de där pengarna på något säkert sätt. Så visst kan det bygga tjänster där man litar på tjänsteutövaren, där man kan förvara sakerna eller förvara liksom kryptovaluta och sådär. Så att det är mycket möjligt att det kommer den typen. Men då äger man inte sina pengar igen, utan då är det banken som har dem. Och då måste det regleras, och då hamnar man där. Så när man börjar dyka ner den här delen av kaninhålet, så kommer ni att märka att ni hamnar i mycket, mycket filosofiska diskussioner kring vad staten är, vad statens roll i samhället är, hur banker fungerar. Och det är ganska spännande. Om jag ska rekommendera någonting. Det kan vara spännande att ge sig på Ethereum, men jag tror att Ethereum är rätt svårt att förstå bara liksom att köra igång. Ska ni göra någonting så skulle jag nog rekommendera er att skaffa lite bitcoin. Och med lite 200 spänn. Liksom. Sätt in 200 spänn och köp er lite bitcoin. Och sen så kan ni, jag menar, om ni betalar kaffet här internt i klassrummet, men börja istället för att swisha pengar, kör med bitcoin istället då. Bara få testa. För då börjar man förstå hur det fungerar, och man blir lite intresserad och vill läsa på mer. Jag tror att här, eller alla är överens, så här kan jag säga. Alla verkar vara enastående överens om att den här tekniken som ligger till grund för Ethereum och Bitcoin, den kommer att bli stor. Att vi är i början på vad internet eller webben var i början på 90-talet. Liksom. Man famlar lite, man visste inte riktigt vad det här ska vara bra till, och sen bara exploderade. Alla är ganska överens om att det är där den här tekniken är just nu. Därmed inte sagt att Bitcoin på något sätt kommer att bli det som gäller. Det kan lika gärna vara Alta Vista. Liksom. Att det är hett just nu, men att det är något annat som kommer och andra typer av applikationer som kommer att vinna i slutändan. Men det kan vara bra att känna till hur det fungerar och vad det är. Oj, jag har dratt över John. Flummigt värre.
Jag kan bara rekommendera att på egen hand, vad jag ville åt som jag sa i början, det är att allt som jag har pratat om idag kan ni ta er an. Ni kan, alltså titta på en how to write simple contract Ethereum på Google eller på YouTube. Och så bara, tittar ni på ett exempel, ni kommer att fatta vad det är liksom. Det är inga, ni kommer att känna, jaha, promise, ja men det vet ju vad det är, haha, och alla de här teknikerna jag pratat om, ni kan börja använda dem och testa. Ni har liksom den tekniska kompetensen, ni har liksom hela den grundstommen. Nu är det bara upp till er själva vad ni vill göra med det. Och jag och John skulle väl bli ganska glada om ni inte alla sätter er och skriver legacy-applikationer i Java åt den där stora liksom konsultfirman. Det får man göra, det är inget fel i det. Men det är ju kul om några liksom börjar kika på framtidens produkter också och vad som kan bli spännande i framtiden. Jag menar, är man karriärist eller entreprenör så finns det ju i alla de här teknikerna enorma möjligheter idag. Speciellt för er då. Jaha, frågor. Kan vi använda det här? Kommer det här på tenta? Nej, det tror jag inte. Gör det? Nej, det är inte riktigt det. Jag tror det blir lite mer konkret när John kör igång med rest och pratar rest sen. Det vet han inte, det blir filosofiskt det med kanske, men ja, där ska ni ju faktiskt implementera någonting. Det är inte säkert att ni implementerar något av det här. Jo, jag skulle vilja säga att ni kommer att implementera physical web. Men vi får väl diskutera det, jag och John. Det är inte så svårt som sagt. Men... ha. Ska vi säga så? Det har inte sett ut som att det har kommit några frågor i alla fall. Så att, jag tror vi avrundar där. Och vad gäller här förresten nu, John, framöver i den här kursen. Det är att vi har handledning... Essäskrivande, du har någon form av föreläsning nästa vecka. Vi har handledning. API och REST-föreläsning nästa vecka. Okej, okay. Eller vad John hittar på. Vi ses då.